andra tunga tackling i matchen. Den här gången rakt på Patrik Westerholm. Och vi pratar om fysiskt spel från, från Malmö. Max Friberg har ju... ...lurigt ut. Härliga dragningar och så in. Och så kan istället Brännström, målskytten i matchen. Fasta bytet man kogat in i mitten, men det går ju det också, Blaine Byron. Ryan Lash får två spelare emot sig. Men här kan det bli någonting. En kontring framåt. Kinnacken, där kommer Lars Johansson. Bra spelat för Kalle Östman. Ashton driver mot mål. Kommer där borta men når inte puck. Sarg ut. Lilleberg. För Dahlström. John Dahlström in mot mål. Hinner inte först, då blir det läge för Sahornas. Så kommer du ur vinkel men hittar inte Smejkal.